Kenneri Bakircioglu blev första målskytt i matchen. En bättre andra halvlek från er, håller du med? Ja, absolut. Jag tycker att vi är mycket mer aggressiva och mer bestämda i vårt beslut, tycker jag. När vi väl kommer fram också, tycker jag, där sårar vi dem också, även vi 2-0. Så att pressspelet är mycket bättre. Vi var för passiva i första halvleken. Är det viktigt med en seger också, eller är det främst prestationen man är ute efter? Nej, men det är väl bra att man vinner också och kan bygga på det här för självförtroende, tror jag, för hela laget. Så att vi kommer behöva det här, och även spelet måste ju bli mycket bättre. Det har vi saknat nu i några matcher här, och det har sett bra ut stundtals, men vi har inte kunnat orka hålla det i 90 minuter, och det är det vi jobbar på nu. Tycker du ändå att det är ett steg framåt idag? Ja, det tycker jag absolut. Speciellt i andra halvleken då vi visar bra karaktär och visar bra inställning, och vi går ut i andra halvleken som ett lag och jobbar för varandra, och då kommer också resultaten. Och du kliver in centralt igen, där du trivs bäst just nu? Absolut, jag trivs jättebra där. Så att, det gäller bara att fortsätta spela och hitta formen, det är det som gäller. Och vi har tränat på väldigt hårt, som sagt, och vi behöver det här nu. Och sen så när benen är lite lättare, så hoppas jag att vi kan ha en tillväxel. Match redan igen på torsdag, hinner de bli lätta? Vi får se. Ja, det gäller att återhämta sig bra. Tack, Jenny. Tack.